Så, då så. Vad håller du på med? Jag slår chauffören i bakhuvudet så han toppar av. Precis som det står i din plan. Ja. Ge hit pengarna! Nej, du kan inte säga ge hit pengarna. Han är avsvimmad. Du tar dem bara ifrån honom. Goddag, det här var konduktör Courtney vid Southampton-linjen. Jag vill rapportera om ett personrån på King's Cross Station. Perrongens södra sida, inte den norra. Jag är väldigt enkel att känna igen för jag är klädd i en vanlig enkel konduktörsuniform. Nej, du ska inte säga att du är utklädd till konduktör. Jag är inte utklädd till konduktör. De sa på radion att det blir sol i eftermiddag. Trevligt. Så, nej, du behöver inte svara någonting på det. Det är en kod, förstår du? Ja. Så tar du den och sätter den på tåget. På tåget. Everybody!